Och boxmot som vi gäst sitter Emil Muller, Johan Miguel Cornelius Carrello, Jonsson Nilsson och Magnus Nordberg. And the referees they are from Estonia. They are Edvin Herkin and Eric Nottingham. And the EHF delegate, he is from Great Britain. He is Mr. Colin Wills. Goalist, good match. Och så är Roma vara klart till annan Europa Cup-testen. Och i möten VUF och SSV Brixen. Brixen alltså som vann 33-35 i år. Och då snurrar sig om till VUF att vinna vi. Och i minsta läget 2 mål ner om Västmanavånen och Europa ska leva vidare. Vånar och goar. Det som vi pratade om och gör. Det att jag ser här Brixen-männen ur Italia tar kommer till Västmanavien nu. Jag smöl och hoppe. Tutschmans. Ero, vi hoppas någon. Stöva ner. Tanshema och det. Vi är ner fullmannar vi så någon vanlig och 16 här vid HSIA. Nej, men jag har så mycket värd att Sucha och Jar. Det är Hans Kristoffersen. Han häver hit upp här och är också en Tischman-spelare som kan komma in att här kan kasta över och ödla för en Giramona istället. Brixen för att börja vid bulten här. Om det följde strömningen Jar och annars ganska så Instagram-chatsråk.f och så vara prat vi Andreas Eriksson och Filip Jojic tar det här till att få mer alarm in i höllarna. Och till rättnast. Här har vi en övergård hurrer nu i senaste timman. Och nu börjar jag klockan till att för att börja och vi är färdiga att tagga emot sån här italienska linon Brixen. Här västningar kände sig vara om man har i Storon. Första distan Nuno Farello lugga ut och prata med sina likar här av öppnon. Tar som för att börja att här om Natten Mierimaka i mål. Och högra vanch för Andreas Eriksson och högra Bache Hattar Arason. Magnus Müller. Väljer mittfyra. Samman med Filip Jojic. Så är Christian Jensen här ute ja. Vinstra Bache och väljer. Och så är det Johannes Björgvin av vinstra Vonche. Och här sitter så allt tidigt som att Sönder Jonsson kan vara en lägare som att säga kommer in och skifta allra helst vid Magnus Müller. Att smättnas väl, tja Västningon och Jar. Det var allar mest kröster. Filip Jojic var färdig ut vid en troplägare i Lechnon. Vissa i fyra där bäst var en kramp och att han skulle ha fullbyrker i det och tidsdagen var hatt Jordan uppe i dinsne. Det var att så tracka och Nega rundt krefter till med Anna Sjur Olsen, Amini och som Magnus Müller som inte ser Malon av Olvara fick VF innatter i dysten. Och det har varit bra att jag och så av Chavespningen att hjälpa Filip Jasendemeira måste stanna för Seja Malon och Jar. Och Tranchiva stod i att Brixen här var Lise och på och Knäckvideo. Det har vi sett Andreas Eriksson nästan om att Västningar för att göra det och det är särskilt för att stäcka mannen någon vid 21-talen så för bulten i läckvarna bort nu som touchar strikene. Han var en marra för Västningarna. Skrar tjej mål på tjej runter. Flera brottskastveckan. Och tog Peter en avkände stöva att ända. Vi är en avkände stöva att ända. Ett nästa så Västningarna får fädra bulten. Och det är ett näst VF Mika ner i 2 mål av månen. Så Brixen Jarlov här. Han heter i Balli som är bulten här. Som Korpel. Han kommer in emot här. För han om att få plats men Hattlar som får oss här och får för skotten om Laden Bjärgar. Västningar Jarlov. Magnus Müller på ett här.
Perfekt början. Xavi och IF. Magnus Müller. Upp av flå och så högger han bulten i målåtne. Brixen rödde inte trösta hinvägen. Om man har vinstra vångt. Det släpper sig jöken. Där tackar ferien av bulten. Och Västmeningar. Fäckner om hesa början. Nu. I Balli. En så han gör det. Ofta ni gör. Snäger sig fram i fotvinton. 1-1 och vi är ju aldrig bättre. Magnus Müller. Till Filip. Filip i underskott om det styrdes in. Malvägen för rätta vägen, men skottet ändrar. Vi har sända bulten i mitten beinen av Malvägen. Och så Brixen material uppe. Spuks och Krost. Och Krost som inte är med avren. Vid 2-tallen. Daniel Asselin. Skjuter bulten om han fyra. Nu kan vi föra fram. Skora Västmeningar nu. Så ständer allt purasta av Jönon. Sönder Jonsson kommer in. Filip Björnstegger i mittfyrre. Strackar in emot det. Släpp kör och till det. Släpper bäst i korsene. Onkorsväckna för han. Håller i Chasser. Så mycket läst att han får släppt av bulten i malen. Nu kommer där Leiser i högro. Loppa fram i. Drömma början. Xavi IF. Och Filip blev bra en som avår. Uppa skjuta och så täcks i målet. Filip Jojic. Heitaste skytten. Heitaste likare i förrjön. Ända första syns av kapprörnen. Tidigast att här var heitaste hånderna och i EHF European Cup. Och så är VF 8 sammanlagt. VF är 8 sammanlagt. Här är det Korpen. Längt ut till Iballi. VF har det krosta Italien med en borstrummal. Korpen släpper till skott och han skårar. Och Lange skår i jar. Här Svettan Staffir. Och så är VF här ner. Ikke så häpnar vi dömens ner alltid. Onkur Westlinger ska vara färn fram om midlinjen av Arn Böttervinchen upp. Andreas Eriksen töktes där skolat strax korsne. Men ett nästa någon inte och vet man färja Mara Sybond i allop. Sönder Jönsson kommer in att Magnus Müller. Hattler. Sönder är bra. Stefan Hatt, but the crash väl. Hatt ska få själv få färjan av bulten. Som Lars Filip och på en gång. Blockar fyra. Nu bättre Detram till att hotnankast till VF. VF var vid bulten. Andreas Speld Hattler. Sönder om bulten läkt att hålla av någon. Som Filip. Hötten och sikt. Andreas var ny gång på inte färdra bulten. Och så för Brixen framåt där. Nu då tar skulle lägga sig åt sammanlagt. Men Mladen får av Frihetsson. Mladen, Mierimaka, vi rymmar Bjärking. Och så Johannes. Mål! Johannes Björkvin. Tackar för Vischodaloppe. Färden är skruva för upp här. Hattler ut och tacklar. Släppa där Leiser. Nej, Böttren Leiser. Här är Frykastaren, ja. Frykast för tackling till Hattle. Christian Jensen hej hoat. Taggar sig bulten här. Och Italienmän vi har lagt runt där. Nick större trust än det gjordes i jar. Hötlen och i Västmanna en frakt av Adloita och Adloja. Spelar kött och högra vånker. Men Mladen är till Rajar efter. Inkast. Felix Miloger. Värda skrujar. Mladen hevelisan av här. Mladen mer Makavi. Gåon. Bjärkingon här. Abria Destiny. Som en vinstra vånggrund. Han tillbaka med Kjolta. Och Mladen är här på en efter. Skåra. VVF i alla bjattor. Sönder Jönsson kommer in.
Unge spelskibaren. Viser 2 fingrar. Christian Jensen in i striknen nickar. Så ser det där all uppe. Upp. Filip och Strömter. Ska sätta likesfärgerna. Strömter först. Han ser vad de är igen. Och dräcker till brottskast. Italien med Natlasher ut att hötta Strömter Chems. Jag syns inte fyra. Han vill takta öljast. Efter synen. Jag vet inte om han fättar skåtarmen John. Men då. Och det är toppskytten Chadan Frajar. Paolo Vinicius till Oliveira Candido. Som skall av ötla. Här Filip Jojes går i ötsen och brottskast i det. Mot Volarevic i Malmö. Men Volarevic teker Hesefir. Mate Volarevic. Jarkar. Och Magnus Müller nu in i Alice St. Johnson här som jag tror inte han fär Witcher för högre alpå jag säger till skott alpå om man kan se det så här. Vånande ver han bygger efter. Filip gör ju bara skjuta fram i. Filip Iraset han renner efter. Ständer fram i purasta Jönon efter att vi har spalt i 6 minuter och tar sig purasta Jönon som man i sjönde att VF hever utjämna till att tvåmanslästerna som Brixen heje är börjar vi. Brixen i Alope. Hötten i Västman lägger trusta. Grönklatt och Italienmännar nu. Magnus Müller packar. Batchen kör Brixen. Canetti igen. Här är Canetti efter. Magnus ut i möter honom. Genölia väl. Sera väl. Etna Värjestöva. Tar röjna täcka. Nekva tuja klocken här i Italienmän. I Barry. Boer Canetti, han har kostat högre. Här är inte post vanja för korsne och att det blir ett otroligt vackert mål från högra vänstern. Müller. Sigvichman är så kättrig att han får så spukst. Men han kör bra väl och täcker. Ja, Strand Jonsson kommer nu att i givet 5 skott efter givet. Här är en avvisande skund till Hötta mot Hattler. Plås till Andreas och tar på fältrån till vid beinen men till och till Atla. Så givet stövan här kör vi F1-nas och Charlotte. Rönderberg här på den 8-0. Men då Filip Jojic upp hänga. Yes! Så var kanonen stippla in åter. Och tar monovera Örskymlager. Brixen, Berglagarner, Kaljeravit. Vid kröstan ut, en chans som är stig och stårer, men helt han skåtar, men så är det att han går med Olager. Brixen och Jöl och Bjatter. Canetti, uppa tjata, oj, för part om man för högt i Mladen. Mladen nira sig. VF i alla Bjatter, Filip. Hettren strikna Hespetten läser. Och Italien med Havan, Korpel, för Scholver, för alla vägen och skårar. Och så Jaunlager här och sammanlagt Brixen 8 vid 2 mål. Det blir Filip Jojic åter. Oj, om Reppi hade han inte tråk istället. Det är Jöns Björkman som skruvar bollen någon vid Öjlen Häckne. Öjlet i skål från Johannes och Björkman här. Det är Korpel. Canetti åter. Skydrar man för det, perfekt. Och så är det Westner Garcia. Och så kastar han och lägger mot Johannes är fri retur. Och han bränner. Volarevic bjärkar. Att det är Markotte Stöva. Här stannar Atler. Atler säger att vi taggar rollet. Atler utan Mladen och Johannes. Som jag har sagt på en annan. Laser, Canetti efter, Korpel. Brukar så längt ut här. Väl löst den där från Christian Jensen. För Krostan ut ett
I mot Söjlinjen. Nu kan Eti, alltså korpet, på en öle läsa från Aster. I Bali. Och han ändrar Chamladen efter Averigarn ut så på botten. Så färra. Vi är fan i alla batter. Hattler, Magnus. Men Hattlet. Tackar affären nu. Vestningar 8 vid 1 här sammanlagt. 18 för vid 1. Brixen vann alltså vid 2 manager. Och Jon Müller kommer in av första sinnen. Innan strikerna. Det är bara skifta ut så vi efter att här var stora firmon vid manning. Brixen har rassat 2 utskiftare och en egen Maveria. Och till omskick där det också imponerande där finns det på skjortor här va. Och nu får där Eisen Bulten på sjur och här är Pura des Lasselin. Man bränner. Han träffar Ivlechern. Och Bulten för ut. Men nice. Det tror jag säga imponerande i Afrika att Hamon Nuccio. Ja, 8 utläggare med det som där här va. Italien kör vi Skarsbank. Strand Jonsson här. Ja! Fujice. Att renna skott mitt fyra och han ser Avery Lagarner är passiver. Och nu har han stigit hatt i Troplegen och här blir han utvisning på Hattler alltså. Hattler ska ha varit i 2 minuter. Och tar vi brottskast också ja. Ja. Här är Thomas Valentin Kanete vid brottskast nu. Skorar väl. Kanete skorar sitt andra mål. Han har bränt 2 isen här till idag. Nejvlagen till Italien man inte blir så överstorrör. Men där spelar som en tjocka handboll att där får neckmål korsne. Där släpper att statt öl ofta till skott. Magnus Müller och Sander Jonsson spelar samman här. Filip Fernsteg. Han så damerna kan upp. Sander ska skona sig här. Det känns det. Och bättre för målet. Och försväckna tills att träffa i Berggaren. Och bättre för målet. Nu får det plats av Vincent Wonche. Och skåra. Stefano Arcieri. Skifter in här. Ola Jakob Kardolsen kommer in högra bak. Ja, har bara sån här sån utvisning. Och där är en som vi har sagt att höjna. Jag vet lite så spelar vi bredden. Det här att han firmonen så ska det själva den nöjtan. Ola Jakob, Trönter, han är rätt nu! In i målet, Jon Müller får ett lite vet för att Berga kan komma fram och så långt runt ska det stä, omtrent ska det stä. Och nu tar Mladen. Andreas Eriksen brölar av sina läggar, tackar rollet nu. Vi är en undertalet, nu spelar vi lokal och livet här. Men Mladen är tacka till vi Goon Bjärgikon här. Och sist 4 nu ständer efter att göra någon sammanlagt. Vi har fått 28 här. Sammanlagt ständer Purast av göra någon. Magnus. Höster. Det är mål i högre. För Ola Jakob och mot Andreas. Andreas är i målet. Att det är Magnus. Oj, han. Domaren är med att han spelar en sköld mot målen och på ger vet tacklingsnäm. Och så är Brixen Bulten. Annars att det hotar en här skifta helt öljande Gutaisten Brixen. Men här må Sean det skifta alla tunga för det bara har 2 utskiftare. I balla. Kanete i balla efter. Kanete jobbar skjuta och här står formal efter. Gott skott från i balla. Och tar han och renna. Så som minus på platsen Sjurolsen. Men Malbergen tekur. Alessandro Lopinati kommer in i målet och han tekur. Det är ABF som stryker vid Öljafär och Mina
komma till målläggan här. Han var tyvärr bräntor. Men Kjell kom in och precis in i dem. Ständes ner i vägen. Jan Muller och Magnus Muller och i Miverne. Korpel är bra nu mot Jone. Innan stigna till allt. Tänker man sönder 24. Nej, han får mål korsene. Andreas Feromina spelar Tröntor. Helt i tempo i. Blir han tacklar. Tuccio och Italien är efter sammanlagt 8-2 mål. Brixen 8 sammanlagt i lötene vid 24-5. Det är på Tröntor så. Attel Magnus, Kjettiltjur, Sjurheplås. Och han träffar inte. Han träffar ståndsna i stegen för Malen. Nekra tror alla på här VF som inte ettnast. Och nu pratar stigspelaren Sontachi och spelkiparen i ball i samman. Magnus ansar efter honom. Han kör mina kors, det hade 24 där på bulten. VF är bulten, Andreas Höttvig fram. Här var han lite möjlighet, här kan inte för så igen i Erbilkär. Sönder helt lag för den fram efter. Sjön Magnus. Bulten stilläser och satt en god tackling från Italien och så för att ha strax. Gopplos. Oj, där sväller bulten bort i kvärden. Andreas förfälter honom. Här som bulten var häppen för VF. I balli spelar rött i allmän som han är vinstre, men Onkurs väckna för han är kört och sloppar bulten rast. Och till ett löjligt häppning för VF och så är det bara öliga gott om man hällde frammare nästor. Andreas Eriksen är runt vi har så långa möjligheter hem, men så har möjligheten brottliga kom korsne. Så var han till Reier. VF i alla bjattor. Tröntor Jönsson och Filip Jojic pratar samman. Filip på minne nu. Tröntor. Filip. Tröntor hickar till Jan på att kommer in på att den läser han ända att VF han till bättre. Så då Filip. Oj, han var pitchen harst där. Men rektorliga ser domarna. Hooks inte där brukt en Alvingar främst för Alvingar. Då Filip, yes. Efter VF alla bjöla kross. Tar då Filip som ser men som har löst det själv. Och där ger han gamla nya samstarv med Jan Muller som backar in mot och förfara för att verkligen komma allt längt ut. Men annars näkar vi så i jar näkvat Italien är lätt ganska snägg i att VF skorar längt ut fram. Här lätt att ta längdskotten. Ja, med Samon. Kan inte att Romse i balli. Och så är tråk dömt mot Italien någon. Kan lepa på till kroppen här. Av gode vägläggaren någon. Nu också efter var ivrig. Vi har Larason. Att vägläggaren renner sig på en igen. När ska Alepsläggaren renner sig på en Hatt som alltså ständer i vägstova. Det är fast all till. Yes, och Pashala och han satt så rymmar fast på nätet någon. Ojligt målator. Tuccio till Filip Jojic. Satta målet jag ser för honom. Så där till Björn Leveira. Han sätter skott. Och det är Eisenberg ett ojligt gott skott. Ett ojligt gott skott från brasilska Baston. Men så färra vi får en hinvägen och efter det som händer ta like för den så mycket hö. Ta de Malvärner som har outgörat den här vi har säga fria möjligheter och nu Bjarkar Malvärnen Cha Brixen. Han heter Alessandro Lubinati. Brixen tror uppe. Att det blir här stoppar han nästa skott men han första skott om Laten här bulten. Laten här bulten. VF i alla bjattor. Tröntor, oj, goda blocker från Brixen. Bulten efter 2 meter till att VF varvade bulten. VF varvade bulten. 12-11 till VF.
Och efter Stövan så lös skorar VF. Nu så det 2-8 och tar sen då Jöno. Brixen vann alltså förra dist vid 2 mål. Då står det som att vinna sammanlagt. Filip Björk kör på en gång. Här så för varje gång 4. Malveren akkurat och signa nästa bulten. Tog vara varvater av VF Honton. Trönter, han är ju några plats här, Kosteng fram på sjur och frikast först. Han röjner att Trönter röjner var ju så att han vill tackla Röjsen Ekron om halsen tjass här. Så då Filip. Ja. Ett rymmarmål att säga från Filip Jojic. Det ser last ut omsväckna, men det är allt annan last. Det är bara helt öjlig Guska som sitter i högre hand av Filip Jojic. 2 vägläggare 4 och så utplacerar Malverian här efter. Joel Veira. Så kan inte gå över Hattler Arason med Blotchnon. Oliveira. Näga plåsen sitter. Här spotten läser B4. Atler till där. Tsuchuman som stigspelar han. Och där får Petra bulten om B4 nu. Bulten skickar sig Chupet nu. Han ska lycka vaskast. Karsberg ska lycka kröstas det av golv någon och försöker sitta fast av honom. Och så kan B4 där. Leba. Som skillar gott och och så runt när jag Filip att han är öljarbetchen nu att vi termala stövne. Och han säger här möjligt att vi kunde missa termala bulten om han är skicka sig pent. Bollen står stövna först. Hatter fram jag någon och så skjuter han till Joman för det. Han släpper fram jag en överläggas han svarar för här efter. Skjuter Roman för det. Horpel är bra. Nej, det går vägen. Nej. Ja, men damer ska ta stöver i mitten tar sig ensam att här till kötta man ser för sjukt men samt Filip här. Ja, han ständer pura rast i vägen men domarna vet bättre ner. Oj. Aldrig vid högra amlaten sträfa bulten men kan inte centran korsen i målet. Och efter 13-12 13-12 till VF som alltså sammanlagt i rättan för Vjärnen. Hötlen körer av lägaren chassar med Anna Filip som per plås och vi hade en hötte först på det högre syren och vinstre syren länkar bara bötten med benen. Efter ett rymmarmål från Filip. 8:e målet från Filip. Skorar Sejan i jar. En öjlig läggare. Hans Kristoffersson kommer in i världen. Släpper han Larpais. Ettans inte i världen. Tjavi F kommer fyra hästar. Brixen för Atteman. Och så kör färden fullt under kassan hemma i natter. Trönder Jönsson. Och Filip Björk och Filip säger vi tackar aldrig. Ja, nej, inte Jönsson. Stämmer steg sig och så lägger han bulten nere. Och så lägger han bulten nere. Jag vet inte vad han fintar av Filip, men han kör till. Time out. Jag vet inte om detta var en fintar av Filip, men han kör så att tecken till vad ska nu ta kan lägga rollet och så sätter bulten strikna på där efter. Och så är det purasta jämnt sammanlagt 15-13 här till VF. Där kör vi Einar så när du rokande like fair. Bulten är skål i målen på mig igen. Tog bättre nu. Svärfärden oftare. I bulten färdig Brixen-målen. Så efter 2 måls tap i jar är VF kom upp att det ja. Matchen är Tja VF är så så där. Sønder Jonsson har finnst 3 mål. Johannes Björkvin 2, Jon Müller 8, Filip Jojic 8 och Magnus Müller 8.
Så Brixen här är det med i första talen någon Thomas Valentin Kanete som är dagsens toppskytte. Han har skorat 4 mål. Så har Marek Korpel skorat 3. Så är ni där Gabriel Sontachi vid 1-0, Felix Müller vid 1-0, Stefano Ascher vid 1-0 och Daniel Atsolin vid 1-0. Men så till Tarpayer backar ner. Marek Korpel som nu skärna en stäcka högra backe som skorar mål det samma i Kanete som nu i löten är Amine. Efter Kanete, efter Ibali. Kanete, så det Oliveira. Kanete, att Ibali. Müller efter till Oliveira. Han är plåsan för alla vägen. Och Laden täcker! Laden vid Rymbar Bjärtjenker, 3 i stövån. Filip i Alve. Och på Shota och så Dix i hotten. Dix upp i tattar av målhåll. Och så är VF 8 sammanlagt efter. Akan kan det VF börja nu. Fådar ordak tröst. Brixen-läggaren här. Men Brixen-läggaren är bara till Oliveira. Gå stöva John innan strikna att det var tassbalt. Och att det är ett otroligt gott mål från Italienmannen. Kan man ju bara vidkänna. Öjde strikspel från Donalia. Gabriel Sontachi som alltså var huvudstrobladjen till VF-världen. Och i Jörskvälden. Och Haastan kanske inte kom så ofta måltalten i det. Och här satt han över Laden Ticha ett skott från honom. Så är det framvis han som är snöningspunkt i avlopp någon tja. Brixen. Här Hattler. Haverplus! Och Hattler Arason skorar sitt första mål. Och i ett känd och stöjle. Hever man hänkande ju Aser, men han slutrar han av. Att det är väl spalt i Italienmannen och att det är otroligt flott avlopp från Brixen som ändrar ut i vinst av vunchen. Stefano Ascher som gör Leos. Man ska säga att det är hottagande handbollsspel från Bavo och Pörston. Och jag kan inte känna några imponerade över hur kött och beiners du kan spela så länge att det är så fire. Och nu får han Schweizen av Bjergtjenk. Filip Jojic, första ferie, långt ut att han inte ettnast igen skottet. Gå Bjergtjenk från Malvejanon Lubinati. Och nu efter att VF haft sammanlagt i lästerna att det var 8-3 mån. Nu är det då Italienmän ur Brixen som kommer täcka där. Här är Brasilski backen Chadamon. Och så Ibali. Och man till Andreas Eriksen. Och till Oliveira, han vill tackla över. Bättre match under brottskast. Och 2 minuter också. Men tog bättre rött och med i match för västningar. Oliveira efter. Släpper att han in så kör med dren. Men skjuter honom för det. Han slapp på yssen när han skjuter här. Men det var ganska blir rött då. Är man lagt till sån. Så han har inte målet. VF i alla vjatter. Jans Björkvin 20 minuter. Sjur Olsen försteg. Och här VF Atter till Hattler Öde mot vänster Trönter Filip Jojic innan sikta Jan Frank fattar honom. Nej, men han är i frikast. Det är 2 av röjlet. Han touchar till spelt någon. Efter Filip. Släpper Schöller så Hattler ska skjuta fram i. Han vill krossa till att skjuter han sopar stöv i Hattler, men Kär Korska skådas det, Höstricke. Och nu efter till Oliveira till Rajar av vänstra backe. Han tisar vid att han heter Marin av Brixen i lödden. Och så är Brixen 8 vid 1 sammanlagt. Filip Jojic. Och nu hever Malverin Hoa Lesa. Och kanske spöttren. Han färdig Brixen. Här var Dister i mitten. Jon Muller och Ibali av Brixen.
Jon inte samtidigt att han ska ha först i balli. Och ställ till balli så kött han för långt nästa sig så ser han au. Så mest i pura vandet för slash här. Jolovaira handan height jakra nu. I balli efter. Sundar Rolaga. Gaspanen stigna men vi får komma fyra och ha Sanchez utasta stigspelaren så Ferran tog bättre inte mål. Han slår bulten om för målet. Och så säger Nuno Farella att nu må vi få lite veta skillen i detta kaoset som hästen handbollsdistren i European Cup i möten Brixen och VF. VF släpper prata i en minut. Här var mest härmar alltid center och så särskilt står trubblat nu säger att Filip Jojic inte är enslattliga. Här bulten normala. Han ska stötta kanonen efter. Och ta känner där att så Gian Niveles Tärsnen. Målskyttar Xavi Aerosolais. Tröntor Jonsson, Johannes Björkvin. Tröntor Jonsson 3 mål, Johannes Björkvin 2 mål. Jon Müller 1 mål. Filip Jojic 0 mål. Hallur Arason 1 mål och Magnus Müller 1 mål. Nu är där ut Johan ansätter Berg Hattli och Filip krossar länkposter från all någon. Men nu släpper han så in i mål Mine. 2 mot 2 med samma Jonne. Hattli som går en crosser och att just det. Släpper Hattli sånt till skott. Det är Hattli står fjärstöv. Han är 20 meter ganska 1 meter ute. Lägger han väl i målet. Oj. Det är väl spalt från i Balli ligger rätt då. Han kör upp att det är bättre. Thomas Valentin Canete. Gåa crosser från i Balli till Canete. Det tidigt att inte som att i Balli hur hade tråk och så näck för fisk men han är på ett sätt med i matchen. Sambardomar någon och sen var den gåa crosser till Canete. Nu Pendrer är gott kort till Vänjaran. Så Brixen. Som heter Davor Kultura Medic. Han stod i stöva på en distans så det är en lachock för i bra. Alltså hjärtliga på den mannen. Här kändes väl. Det är Filip Jojic. Innan sig det här Andreas Färren och han langar bulten i nätet. Och det var bant och i Österlöt och läka så perfekt sett upp från VF-arnon. Och Hötlen, vi känner dem, är nu ständer allt av jön. Nujjan Seijan till VF. Öjlig like för här ute. En affär. Vi kunde läsa matchuttarna lika här på ett. Ett bra sen så tar Andreas Eriksson fick sitt första mål. Annars är Filip Jojic skrar nutt mål till på 15 runder. Hallur Arason skrar 2 mål till på 4 runder. Magnus Müller 1 mål på en rund. Andreas Eriksson skrar alltså här i sin första rund. Så här var Jon Müller skrar 1 mål till vid 2 runder. Och Johannes Björkvin har 2 mål på 3 runder. Sönder Jonsson 3 på 4. Det här är så nödklart här som har varit. Men efter en öjlig dyster. Kvart like för Vivoger. Och slöjt dyster tar kon och öjlig ofta blir avgjorder. Vi är så löten och vi är att här alla oftast. Och tar det kvar hever en orskna till att halta hötte kallt. Kvar klara få bötter fram i Malvern någon i den alla spänta så stöv någon. Och så hooks jag istället Malvern är bara för att få avgjorder like att ta. Så jag tar så nästa skott komma som i det så snurrar sig ofta om kvar hever ettans vi har bergat flest fria målläggar. Och här ständigt så är Snögelunda gör någon tog så lycka att vita om vi får färt och tar en hacktöll någon nu. På en taren att
Vi tar okkar hållagstek. Her hever Naten Mirmakka, nei, ok, vi tar ikke beinleis haktølen i løtene, så det venter vi atter vi. Vi gjør det for nå, Jan Sejan til VF, og her sender purasta av Jønon. Nå vi skulle under 3 hållag av 4. Og vi vana at her vi oppe til mer i Europa Cup. Og i Vestmanna oppe til flere hållager etter hentan senasta, fjorda og senasta hållager.
Så vi till reier till fjorda och senaste halvleken i Europa Cup och här så sen i Västmanna. Och här ständer allt efter till trutchar första halvlekarna så purasta av Jönon. Brixen vann vid 2-mål och jar och nu VF 8 vid 2 mål i halvleken. VF 8 vid 1 efter förra halvleken jar. Och där skulle vara att Hesa satt i halvleken ettans bättre än han jar. Men jag för hon kunde vi bara se för purasta visst detta vi inte Döllaheim detta vi fotlare för och i har hakt till här så ser jag att Lineberg har skottet 32 färnar i past i förra halvlek. Till 4 skott på 30 minuter. Det är helt öjligt. Så nu Ives är sju att för att komma ner till Ives skott Årskå senast. Vi är farner fair play här. Let's look händerna av högra vänstern Cham. Brixen Müller och så kan Sönder Jönsson att skiva spel. Hattar alltså nu högra backen. Christian Jensen kommer runt till bollen här. Hattar fram åter. Filip Jojic nu. Och så Trönter. Go for it, Charlie. Rönnrat. Lägger han out till Johannes Björkven.
Men det var stekkat. Sønter atter i første atsøktene. Så Hattler inn mot det. Filip. Ivas Danate. Sønter nå. Oppa skjota Jakvojic. Troligt mål fra Sønder Jonsson. Fra Sønder Jonsson i en annan fyr. Så Kanete. Bært om natten teker og Hattler lofta bøtten. Så færa Vestmenningar framater. Gåbyrjan efter Tja VF. Natten stendig fyra bøtten her. Og nu lakkat der likeferna et visst starten. Jeg har säga Arne Bersboy efter att Sønder Jonsson för att sätta ferien i måte. Hör Filip i första ätlöve. Hötterna strikna och sen driva samkattar allt här. Så Sønder, ja, andra lankar till en annan fyr. Sinter Heppen via föttren, nästa vägaren och detta målet. Men efter är gått bara för att Sønder. Och så en affär sväder efter bäst 5 sekunder Paulo Vinicius de Oliveira. Han kan nu tropplas här via Gera i det här som. Tui Petri hever han brent några bultar reisne. Sønder, Atri Fyr. Dostel Hattler, vet. Rønn Atri Hattler. Sønder, Rønn Rutta seg leisan. Olje avgengande, alla tunne är uppgående, Sønder Jonsson. Nu håndser domaren upp i atter. Christian Jensen arbeidar strikne. Hattler, lägger plats i måte. Skjuter stora fjärste averen hever han kvar spötter han för till kastat, ja. Balt framför VPÖ VF. Stannar där Atler upp röla, händerna jag vet och ta. Aja, Vestmenningar reisne. Nytt allop. Sintet Silvan allop här, där börjar vi för Hattler han stöver gott nog, men hon är happiga stora i fjärste va. Så Filip som samtliga i fjärste va. God blocker. Randar Relsa. Och Vestmenningar Atler Rennaheim. Så kvar där. Kanete, de Oliveira, innan strikna, han färran och så blir stömmalöst. Hattler och Christian Jensen får träckna fätter och strikspelaren. Han tycktes att vända rätt men fick inte bälten under Tamarhalt. Så att ända en öliga vällöst Bergestöva från VF Bergene. Hej. Kanete upp och hänga. Att det blir ballig. Och här är Öliösan kvattar döma. I halter döma brottskast. Det är god. Ja, det är under brottskast. Vi får en haltan och ta igen. Det är Tischmannen tråka. Men så är Filip steg innanför. Kanete kan rösa vid en brottskast här. Det är nästan. Ja, därför. Her er 1-20. Nujjan til VF. Og ettersom at Brixen vann 6-3 og 5-3 i jar, så stender Purastad Jønnen sammenlagt. Enda da vi en jaunlage skulle tenke seg, så får et bank til brottskøst. Filip, Hattler, Atle Filip. Her er plass til Christian, han får akkurat ikke fælt honom. Han tøkker seg her og finner kjentene, men får akkurat ikke krøkt han til, så en enda liam. Och bollen släpper och nu kommer Tarjen här och här är väl vars från Filip Jojic. Det är Stigsbrand Chadamon som vill locka över att tråka. Så Sønder Jonsson, fotlafer. Oj, vi tacklar harst. Olje overlig av loftet. Han är färdig från. Filip rönnar välja unga villagaren Charles här och säger att det kan styra. Så hade det skämmiga stader om och vad ska det vara 20 vilja. Ska jag vara typ inte stor. Halt Oliveira ända vi faktiskt ska lofta Sønder center ta ett Sønder detta ner. Nu Hattler rönnar bjöa och man mot Andreas Seppelsen Tropol gott pressen efter så hade för plats. Oj, räcker han patt i hästen Oliveira. Ända en inkast till VF. Skulle rönna få fältrat i efter. Sønder. Han får fältrat i efter. Ett räddningsskott mitt fyra. Malvin Serge-bötten för den stöcker med benen. Oj.
Och det Oliveira. Helt i lattiga snöjer han sig fram i. Och så kött gången då. Man är omgående i effekterna som har vi F-mål till att här färra så kött framåt. Sönder Jonsson Schmeier sätter sig på bunchen så jag skorar jag fick också på tröjan och är ner att är mål arbetssats. Vi kom ner att Jan Like. Sammanlagt. Filip innan sig hatt där Christian. Målet. Christian Richard Filip Dreyer och Christian Gerdalius. Kom. Oj, ett mål. Hetra mål som vi skorar. Mera vi med igen vid Nevlaga. Marek Korpel. Slovakistan. Högrebacken, högre till. Och Böttren för om man för höttiga laddarna. Och så är det 2 mål om mån och att det är jämnt sammanlagt. Vi är för nu. Teach like för nästan dra ut det som. Rätt att kurren Böttren lugga köra. Arne Atsökna komma, nu kommer han ner, Hattler. Alltså Tröntor, släpper hållt fram i. Långa tid, det går skumma Malverteker och Tweep Peter. Ända till VF och Värn Scholtre Christian så kunde han sätta in. Oj, han kommer så snett till fyra till Oliveira. För ett i armen. Att han är ja. Välfärgad så inte Jonsson. Helt inte öl apert här i Robadeston. Mavren som Jördes Färjamästare i Watchan dalt i fjör. Nu styr han allopnon av VF och Hövos Abjaren hesa sanslötnar och allopnon av VF. Och i Europa Cup i mot någon italskon lie manna av yrkesspelare. Sönder Jönsson åter. Krossar Hatt. Så Hattler, krossar Filip. Heter VF-spels man kända. Han var ut på sig stigna. Finna det inte. Som man har kvar innan till. Filip, Hötter. Weird Hatt. Om man har vinst av vånk. Johannes, han är plås. Och att det skruvar av. Och att sitter så räkor som han åter. Och så är det halta och Christian vi här är tackliger. Och så Bötten läser. Och VF får det släppa. Jag varvar av Bötten ner. Där var här tacklingar men innanför marsch. Aldrig sälja Christian Jensen och i Öjelion hotnat högon vid Marek Korpel och sitter där. Och så rönnar där på han in till strikspelaren som är en så vården huvudpinna och gör Gabriel Santachi och det här att Hammer halda honom. Inte fullt Hammer allt men Neckmaren gör. Krossat till Hattler. Hättra skott och han sitter! Malbergen väljer rött och sojo med ett så nytt och så är VF och 8 vid 2 mål och sammanlagt 25-21 Nuno Farelo uppe Gailar Transtar längs upp höjre nu känner han att VF är i Romana nu är det varvajta ett Arache och det är ut av högra vång Felix Mylöker att det är vägårdsskott, vångskott, högra vånge, Christian är kommit utav 4. Så är inte rejligt att hända. Men han har varit i brännedöblen nu. Och alltid han blev rakt här. Han ska lycka komma 4 sig efter. Kan vi se. Vi är framme så 8 sammanlagt vid en. Han fick ett Christian. Jan Müller kommer in att lösa nävarna lite. Att han får bunch och center Brandt Silverstein nästan och stretcher om det skulle vara turbra honom att lösa natt nu. Och så kommer Brixen ut i ena öjaken för match här. Jan Müller att han en extra min här hjälpa till. Så kommer Sönder för. Att den rätta maten han är näga plats jag släpper in. Han stappar sig fram i. Men han tökte så där krökter och i hela när. Men domaren ser att det är läge. Och han blir bäge vid F-bunchen och Brixen-bunchen dämpar sig.
domaren. Så Tröndratti. Atle Hall. Så filer vi plötsligt till högre. För Ola Jakob. Ja, ett väkersmål. Skruvar han fist ut Malveran och så är det målet. Och kan ett jättegång mål. Och så får vi erfarna framåt här. Och jag tacksar som vi erfarna till hoa att tacka ferna sin av om detta monte. Jag vill säga att det är ganska inte så smart. Jag vet inte. Vi erfarna pli att trivas väl under syndikat skolomstånd. Släpper renna kött. Här att det till Hall. Oj, två tar. Här ser Bötten Eier av Fred BF. Bötten vill sli läser och tog från Oman 4. Ola Jakob och nu kommer Tyrelsa. Oj, så leipar där så bänt i Kravia Johannes och Björkven. Och tråk dömt emot Brixen. Det som är bänt och Arren är att Archeri han nästa Bötten. Domar Kärtisch. Och nu har alltid faktiskt pratat att det samla. Archeri, Ola Jakob och Domar ska vad ska jag ta fejler. Men låt dem spela handboll på er. Så är Hattler tacklar upp mot Janlit någon. Domaren samtidigt vid Italiemannen att han ska ha tackla brinkarna och alltid faktiskt ägstiga. Är det ölig här vid Jonas in i strikna. Sönder ser vi kipa på nutchen här. Som Ola Jakob runt. Så Filip. Vi är tacklar högt över vatten någon. Han och domaren kommer upp, jag vet inte. Nu tar så Sönder. Att Filip. Hur snäger sig fram i. Halt ända vi att träffa ner mot Mine tja Berlagar någon. Så plats ner att du var så helt i halt jag tog i, kan man säga. Säger om Fotta Hersbäck säger att touchen. Men nu att vi är fall upp som brott i för att Silvater. Kommer fram vid 4 målen och Janne. Och nu kunde där så Atlet skjuta vid 4 men det är en så domstånd men ta då är det Filip Jojic. Så kan du göra detta ur trubblas domstånd. 23-23 och Sigsbrand skjuter om han för det. Han är kröster, han bytter om han brottskast, färdigt inte. Han honker landjatter, Marcus Müller kan han Jesse Dalta Hesson till Robert Ola Jakob hennar plåse. Han försöker och han räcker på ett av Malmören. Och så Astra Sundra Kaos av vatten här. Italien måste gå stöv nu kan det att det korpar så där Pura läser. Och att där skårar. Astra ett fralukt sammanspalt showdown från SSV Brixen. Felix Müller vid Malmön. Och efter det som också verkligen stått ut av Sucha först i Europa. Man ser öliga handbollsspelare. Öliga gott handbollsspel. Och det skulle jag minnas till att efter ett öliga gott liv. Och där spelar verkan handboll. Och det får de dra med tempo. Och Tapia Westningar gör det här. Det är ett känt där. Där spelar vi hur like fair. Magnus Müller. För att orda fältra botten så att Johannes. Öliga krossar där man. Magnus. Han har plås ut Hattler eller ensam att det kan skjuta korsen ovanför. Och så kan Brixen fram Ajana. I Balli. Gåast över där, Alenta. Jan och Magnus Müller i fälla på stäcka i Balli av min i Österlöto. Här Eida Brixen. Kanete. Bötten läser. Hattler här och Bötten läser Hattler. Och så får han av vinstravång. Och skårar Väkors Hattler. Bötten stök läser Hattler efter att VFR hade hänt från honom. Och tar rövsa i Italien. Om man har högra vånker. Ola Jakob, han är pura fröjer. Oj, jag Väkors mal Hattler. Han skruvar Bötten om man får hötta. Av Malberganon. Ola Jakob Gord Olsen.
VF 8 till sammanlagt i enom. Gåver för först och Stefan väl Bojer så steppar där jökten och skorra. Atter öliga väl spalt. Bojer töckte som av erfaren att finna helt då rätta mannen och stäcka bollen men detta är sakligt inte så då Magnus Atle Hanus snäga platser. Och så vill han tackla öliga harst. Hötlen öliga onökt vi hesa tacklingsna men Fettler Ongen Revsing till Brixen Verna. Vi hesa tacklingsna Hanus Kristoffersen. Som Narskajsta kommer in och går stöva. Och Hattler. Atle Magnus är plats så där rymmarskott. Det är inte ofta att vi sucha skottar med John och Longor. Men han är där en. Och så steppar att försöka vinna och och en tvärsomspelning här. Störst överskott att från Italienmannen. Väcker handbollsdörr en annan affär. Och vi är för den röjna att samma. Brixen färstäcka. Allop någon Chavi FR. Magnus Müller. Vi skottar och troliga område skottar han på och Johannes släpper kör jack ner. Det center. Han släpper fram till första. Och så fram i. Och det var färre. Så på skott. Bollen sitter inte väl. Nu har han löjt till tackling i Balli här. Vi är färner haltat här. Finns han har släppt någon. Men domaren ser att han har varit tacklad av rören. Brantor Silverstein kom in i VF-malen nu. I Balli. Oliveira. Korpel. Han träffar stans nu ut. Träffar Ivledjörn ut. 4 månader till VF. Jan Müller spuxar till vänster över. Tacklar, eller väl? Vera Nischneim. Ja, Vera Nischneim. För spuxar till högra vantje. Och tar skåra spuxar till högra vantje efter Felix Müller. Lägger Brixen och 8 vid en och sammanlagt efter. Felix Müller skorar sitt 4:e mål här till på 5 rönter. Hattlarsson in mot min trönt som Magnus blir av mot Johannesson. Här Hattler, han är plats, han är i måte. Ja. Inte orda rätta fjärstående Jonas ser han. Så Tröntor, innan stigna och Bötten Laser. Och så färd där köttet strax, Archeri och skårar. Och så säger Nuno Farello att det är Vär helter över till Kvavet Atlakon. Och nu ska vi prata om hur det är att det får läsna efter. Finkan upp på +2 en löte sammanlagt, alltså +4 här i Disney. Så jag tog Brixen Samrach och nu särskilt varje stöv hade finns Petra Nekvon. Och här tar Revsa Eirina Lest och i Sjödalabnon och det gör där vi gör ju nevlaga. Och här kanske nevlagen förra halvlek att han var inte den allra största så här därför att skruva han näka väl upp. Här var det nere någon 30% under förra halvlek. Nu är det kom på 22% och i skott gack nöjting. BFL sammanbäringar av 8,3%. Så vi fattar som är mista center och skulle få momentan och 3 senater.
22 här. Sammanlagt är Brixen 8-2 mål. Filip kom ner för Hattler på skott här och ett gymmarskott. Hatta var just det. Vi tar det bara. Han släpper dessa skotten. Säger att han Filip inne. Och så tegrar han av. Här lepat där efter Brixen. Oliveira släpper den ner vid nu. Får det hänt från. Ja. Gå över, ja. Utanför. Sätta spött och väl mot mål. Men Brandtred typ ett drejer. Frikast till Brixen. Parete. För måte. Button Laser. Hattar för strax efter någon tar fänkan. Han släpper ner och missar. Nu skulle där skjuta. Där skulle skjuta. Stäckas mannen. Button Laser. Han hever onkursvekta rakta en B-farmelige. Det var så frikast. Ja, opportunitetsskaft. Det var också visar och att han har suttit i allmänningen inte var lövt till strikna, men det händer så som Marien så att det är tillskaft. Men nu är det nog så samförd om att Hesse Mävren ska skjuta. Filip skorar ur slukare stöv och för det. Nu är det till Oliveira. Så han skulle läsa hans ett sätt och inte verkar att han säger Georg fixt. Där var det Oliveira. Och att öliga gott mål för att Oliveira. Och så är Brixen efter 8 vid 2 mot sammanlagt. Hattler Roman till 20 frier. Och han skorar. Öliga väl så ja. Hattler är sinne. Kör runden. Om man mot vänstra vänche utan att näka går om. Och Ital skulle levna. Och Sjurolsen tackar för det. Bättre läser att vi är febran Sörda för kött fram efter Filip. Innan strikna Jan perfekt honom och i målet och så är Janna utåtor. Och så tar Brixen timeout till överstora Fröje här i Höttenhem. Detta är en döstor som ruttlar astro fram. Jag känner som vi sitter an flacka och vi har brosten i en natt och ära. Tackle som har vetade lackcheck i mittlen. Finchen. 2 mål. Vi ser 4 mål. Söjane. Skålat av 4 mål himvägen. Och tar det brottliga. Italska lige som är 8 vid 2 mål. Och nu ständer allt purast av Jönon. Efter att vi har spalt. Och i döjtja minuter av Öron. Hålla inte. 4 hålla inte av 4. Efter vikskiftet. Och då ständer purast av Jönon. Ända där vi att ständer av Jönon efter båda dystnar. Här där skulle minnas till att Brixen vann första vid 2 mål. Och då tog ständer av Jönon nu vid F8 vid 2 mål. Så är det en brottskapning. Som ska göra i Balli. Att det kan heta. Att i Balli. Oliveira. Början flytt så väl här till VF. Det kan heta. Han får gå plås och skruva han väg som all. Efter ölig göska i Brixen all upp någon. Och inte minst i skott någon Kjolbon. Han har gjort en så. Johannes så håller jag på att göra sådant. Skruva bulten i normalvägen. Som en laten i natt här. Öliga utkälla nu. Kvör stöva. Kvör bulter. Och kvör Bjarking. Dessa lötna fyra ver och Solja Tuttinga Mitchell. Det var ett italsk malver nästan. Anställd till Rajar. Filip är tröster Borster från skålståva. VF har haft Sucha Elving efter att Honsa domaren kom upp.
tvär nu, som Jonsson blir skott nu. Och sen efter 8 målet till Sönder Jonsson. Visar någon ett kända räddningsskåde. Och det har bräst i ståndstund. Möjligt det är inte större. Men han vill att stöjen hatta Jesus förut. Han var ett runt och så ständigt varje just på skall. Sjurå så ställer rätt och så fram Jon. Men Malvern täcker en öjlig Bjärchenk. En öjlig Bjärchenk. Och då ständer framvis av Jon och sammanlagt. Ja, Vola Revic som kombinator. Där Vola Revic kombinator och han bjärkar. Riksdagen till Oliver, till Oliveira. Till Korpel. Korpel för honom. Höster, man vinner. Kan ner till plats. Och skorar. Och vi är färdig kurator. Nu är data för en sammanlagt. Hattler. Hinner kan plats. Jag släpper att vinna alltid. Hattler känner sig över att slå på alla vägen. Och känner sig över ödet att vi får ner. Till ser mig in på Hötlen är att Teres blir så ett pura samtidigt. Detta taktiskt. Oj så. Oj så sagt. Där kommer den tacklingsna. Tja, Brixen lägger någon. Men enda bäst igen frikastet. Och efter Tuttningar Mitchell upp här. Tja VF. Tuttningar Mitchell upp. Tja VF. Så ser det väl då. Så det väl upp. Andreas kommer runt. Lägger han syster. Sönder kommer fel. Han är plats här. Han rotar sig. Och han skorar att det är Sönder Jonsson, mina damer och herrar. Europeisk köktenbrott vid Sunnudgen och Malmö. Helt ofärtliga väl. Ett av från Sönder Jonsson och nu får att här bojligt frikast. Nu får att här bojligt frikast. Brixen lägger ner. Vi skjuter av bojligt. Men bojligt. Och Korpel tar det av. Lanka till för bollen i nätet. Ska rätta med Sjölvan. Sönder ständigt slösa till 4-8 mål. I lötna. Och ett leje honom. Ens det var jag Filip Jar. Tills det är att Sönder nu. Filip Sjölvan det toppskytt igen vid touchmålen. Nu är det han. Men Sönder är att han hejder lägaren av Ötman. Hattlarsson. Jojic. Hesefir blev han äntligen troffen i anledning. Här tacklar högt Öxlund och alla somnetöjna. Och han har gjort svartbytta av vår. Och Hesefir är domaren samtidigt. Troffen i anledning. Ivetastöva Chavev. Ser stäckliga hoa gå stöva Chavev nu. Att lägga sig åtta sammanlagt efter. En flyer av Ötland. Sitt Ivland Spaljott. Trönter. Lägger för att Andreas som kommer här på till. Hattler släpper fra. Oj. Han ska ha gjort 4 feter. Och detta var inte bra. Detta misstag nu. Och nu är det Stein Brixen som för en av förskilt. Här vi har att säga helst för att jag ser stunter just när upp någon. Här skulle läta Töjna gänka som inte näck. Att de narskas att här på läkaren till Senatör. I Balli, Jolleveira. Korpel. I balla gode krossar her. Og Blaten Bjerkar blir en tapping fra Sjuri Olsen. Som er stått for oss under at chansen blir pura frøyer. Frøykast. I Balli. Maud Jøkke. Korpel og bøtte snudgen natter. Bøtten her, vi har snudget sin, og nå er VF 18-4 vid Sveimond. En av løtta. Nu ligger det bättre till italienska ligan. Och VF ska få det sig. Filip Jojic och mot vänster. Sjurolsen. Här är han.
Einfalt, men perfekt. Ivital till Sjur Olsen. Och så VF efter att vi bäst en mål. Sammanlagt. Och vi börjar att huxa med själva att en brottskaskapning till Maira Sandløk och Maira Verlega känt. Nu är det Korpel och för alla platser han får allt platser värna. En stort crosser och gott arbete av strikene. Så för i ball i utjöknen. Det är fattigt. Jon Struisen strikne. Och Trönter för plats efter. Vi tacklar vår frukast. Tuttingar med Charloper ska sättas till Philip. Ver tacklar. Trönter upp till Leisor. Han får fältet efter till Peter. Och nu en Alkost-hött. Råpar att här ska det vara en utvisning. Nu på Kosten strikna på till Leisor tar ajan. Hetta var att ett fracken Charlo på vi ölja Cheli Muslida. Nu kan Brixen lägga sig av Simon. Stövan känns att som en jerky jar att ta det hoat outcher i hela löton. Och vinna på där i världen. Nu snurrar som stand i världen. Det var ett sånt rest han tacklar för fist. Spelar Karvoyare, tar vi skäggar mer än så. Korpel lägger sista. Så det är Balli, han ska stäckas. Och Shota, Ladan Karvoyare, Korpel spucks till Jökro. Ladan tänker kvar sputten! VF Fevran. Tjeva sig stunter. Nu snurras ju om att skåra. Nu snurras ju om att få en av bulten i Male. Så är vånen livande igen. Och Nuno Farello säger vi må prata om hur vi gör. 30 minuter efter VF är 18 för vid 2 mål sammanlagt. Efter att det alltså görs till 35 tap i jar. Nu ständer jag nu 35 och Ankers räkna är vånen han att VF ska vinna vi just som om Tölon som Brixen i jar. Ta goa att vi like för just this någon så är det ölen ekva stöver. Det alltså att det är flera möjligheter som Latan ska till vis liksom Bjärge kunna köra det nu. Så i mig alltså Shota alene på Marnat skott per minut. Väl och välja. Det gör VF nu. Hotlen av foton. Brixen vid allsfalsne. Eisne. Kira Varstvisse. Ja, det annars för ska göra. Atlas lyssnar oj. Lite Michelinger. Philip Sackar. Affet att för Petra Bötton. Från Philip. Trönter. Atle Philip. Hicket Hattler. Aimon Reinon kan fram på Sjur. Atle Philip. Skjuter. Och Malvern täcker. Och Brixen häver bulten. Och Hatta narskas den här outcher. Nu brottliga är det inte så mycket fer. Och Brixen lägger en långkorm. Och vi är ute i att krösta. Svinga där. Attacka. Stöver till bulten. Och han är stöjlig. Så inte hånd upp. Det är väl fracken. Så vi är för Sätlo. Fredom Kott. Och så ska det gå torskast. Ja. Uppgavan är anfallt nu. Till att få fättes bulten. Så bulten ska inte färre målet. Där här var
4 elvingar efter Italien. Det kan inte. Laden tänker kvar för spotten. Fin i havan. Tyvärr Felix Müller ända vid att stjäla bulten och så hade han nytt avlopp. Italien kan inte. För plåsta skåter och där sitter Väkors tyvärr uppe i målet någon. BFR måste skunda sig. Nu är det 3 mål på 2 minuter och ska ta. Tar vi rullar Tropol och så modar Kaira. Men nu ranchar på jätter. Det är Sönder Jonsson i högsta maver. Han ska skjuta istället. Hattler. Ja, han vet han nöjer sig skjuta kött. Bant ut blockarna. Brixen lägger ner fäktnast. Tutar känna sig att han har gjort skjut nu. Sönder för han körs lägga extra. Bättre montetnast där. Så Andreas. Attel Sjur. Han är näga plats här. Väkors i målet. Atlas Sjur inte syftar än. Magnus Müller ropar så lägger. Kom fram. Vi möter dem na mine. Och han ivast. Och så taggar där timeout. 1 minut och 14 sekunder efter. VF skall göra närrum till omövliga. Att få fädra bötten tvärfärnar och samståndet sedan i målet. Allt innan 1 minut och 14 sekund. Åhöppnar stöver här. Tja VF någon. Mladen tog bötten. Han stök tyvärre till en grönare blåsa. Det är Luttlo. Stövnar och för att köra. Hesa på distnar. VF-arner strujast för Sönon Mövlaga. Hoas han nu. Tidigast Aubra Luttl. Nuno Farello. Bonston Köra som lägger. Det står sig bara om att kanna sig kemistövan så måste vi rätta här. Det kräver misstök från Brixen-läggaren och i grönnen. Men Tagolo tar Röjnat lockar där till misstäcke. Han är inte oan hur att göra Peter när kvar aldrig. Så han så domaren upp i ballen i skjuter. Ivar Stange, bulten, nu må vi läsa. VF är bulten, Sjurre korset, han är fram till Sjurre framåt av vägen, Sjurre! Nej! Hatta var utkören och tar fatt Chamalveran och också Volarevic. Tar var om reppe, nu ska Mladen och Angela samma. Etna stick, hatta var. Här koppar det ändaliga. Och så lite kanon med värde så bäst inte bara strejfa i Malveran. Hatta så skrattar vi en kanonskott i sjönde. Och till det blå vi. Tira Blavi. Tröstar, inte tackla. Och han hoa tjera och fett för näck. Inte tackla, lät han köra. Dustin sitter läser han, teker upp att det är han långt, ja. Ska han skjuta själv och där gör han. Vi får det göra allt rätt och Jesus stövnon, men det öppnas bara inte. Andreas, Atle Johannes och släpper inte Jella Liot. Tar vi i stegen, Mavren och i Nover Faknavor, Volarevic och i Brixen Malnon. Som ser ut 24. Som ser ut 24 att efter Ivestege. Så det ändrar alltså vi av Brixen. Vinner händandisten och sammanlagt. Det sänder 8-3, 6-3. Stor hajer. Till VF-läggarna som har skapat två helt otroliga dyster och allt så toppstöje. Här vi har European Cup i måte. En italsk topplige som nu kan fäkta som man för att vi är här kappen snö.
Håller ända vi attacka målskyttarna i köknet som där är då. Sander Jansson och Filip Jojic standa för avvika vist 9 målen och 20 målen för VF idag. Sen har vi Jons Björkvin skorat 3 mål. Jan Müller 2 mål. Sjur Olsen 3 mål, Andreas Eriksson 1 mål, Christian Jensen 1 mål, Filip Jojic 2 mål. Hattler Arason 1 mål. Norska Hattler Arason 5 mål, Olle Jakob Olsen 8 mål, Sampars Hesson är alltid det ganska synder ja. Man kan sitta dagföring gå i och vara här på ett. För jag menar minst flera mål än som från Olle Jakob också. Magnus Müllersen skrattar för 2 mål. Eller så som det är skrasset ur lötenen. Jag får en komma stäffesta att VF nu inte spelar mera Europa handboll vi är. Och om man har lötet så får vi ta röna på omkring VF-lövna jag sett år och detta ölupplevelse som det var vi hade när jag sa på det snart. Där var nu en liten löte så hänger bara vi här strömmisnö. Så tar jag lägger ner till Rejer så kommer det här i vår. Så jag är välkommen vi hittar här hemma och vi kommer bara ses mer till. Jag har inte stått att skulle prata att han har en sån där stat ölvånbrott så att Andreas Eriksson klarat oss ett år då. Ja, det är så synd akkurat som det är alltid. Det är det större ombrott alltid. Det följer alltså vi har andra distan och vi där alltså jag hade större bättre än vi. Alltså vi är och alla tog ett skritt framåt för alltid men vi märkte inte att lucka av och jag hade
Alltså vi manglar lucka över det och vi tar inte får snäga bjärgingar i Hållage tar vi och gå perioden och så tar vi så börjar bränna så är det att Pablo via skora och så tappar vi. Det är sån trouble nu på att det är lever men till så finns det Europa-äventyr och jag tror jag ser att det har visst kom väl fram de också jag näka till kontakta vi. Ja, alltså jag är otroligt stolt av Linon och jag är glad för att vi slår bara in där. Jag hade ordentligt stort lite och vånan det är att inte gänga du 25 år efter där vi släpper bröder där men på nu så är det alltså vånbrott det här som fyller mest. Det är alltid ja, jag vet inte man kan säga vi hade vi dött förtjänt av vunnit. Vi hade gått så att vi var så bestämt inte väldigt lite antar. Du var så nöjd igen men vad menar du är testen? Ja, alltså väldigt anjockon alltså att vi sa du jar shades och mål. Där får det 8-3. Jag följer att vi pressar där öliga hade vi stannat bättre vägen där lugga väl och till ofta det blir 0 men tända vi tar skor alla två här och det blir så jävla tungt mentalt att hänga ut här man alla de helt man är där men tar blåa via ett in attras. Jag vet inte så ofta där vi framför 2 mån 3 mån 4 och tar alla din här så är det otroliga donaliga straff och här fel. Hur ser det ut att det kommer från Hesson? Ja, vi må hela kött vi gör. Vi tar en stäppa det smigdagen så det är vi må lova och sjova när vi ska fira ikväll och så må vi upp på hästen efter morgon och så där fram till STUF. Det är knappt jag öliga viktigt distress. Om vi spelar täcka samman om ett Europa-äventyr där för att illustrera det här till nästa tur i nästan tid har spalt öliga väl här till i år och tror jag säga att motivation så att det kan orsakar Roberts någon här resten finns det kan ett avstöje. I allt det alltså vi har sjön att träna öliga mivust och vita att vi skulle vara klara till det där. Man kan säga första kapingen ger öliga lägg mot landskapingen man pjus ska vara klar för en 18:e jul och vi har sjön drömt att fyra gånger lättare och nu må vi sjön det nu må vi fyra gånger stäppa kapingarna och landskapingarna. Det är harsh program vi må bara röna hänga i och komma över det där. Du säger Anne att du var en så spårning vad är det mest är nu? Ja, så jag hade kanske varit ärlig now att att vi kunde gå sätta vi FA centra av handbollskors det alltid. Alltså vi för Luxemburg och vinna båda dessna här Uddevalla och ja, chansen spelar vi inte klara vinna inte det men alltså hade det öliga jämnt det så kunde vara båda vägar. Det tror nog påstånd att vi hade nog kunnat vinna den distan dvart. Vi må ju satsa till så och jag hade till det som gör vi tappar vi in alltså vi det var ju som nästan till enas favorite 18 som distan är till alla så jag kände ärlig now att vi visste att vi kunde gå för vi. Nu lovar jag att så spårning men jag vet också översätta här hur är det här jubligt i det här stövna till tvärtister och är det att de grejer om akkurat kvart distanta till att där koppar över sig att fram. Ja, alltså jo alltså vi tar sig ju med Hållage